God dag på er! Idag vill jag visa upp ett helt nytt varumärke som jag tror att vi är först i Sverige med att kunna saluföra. Ni har en låda framför er där det står Bad Blood. Ska vi kika lite på knivarna. Börja med den minsta modellen. En liten röd fällkniv. Perfekt EDC-format. Flipper på ryggen. Dubbla tömstöd och ett väldigt djupt bältesklipp. Liner locklåsning. Alldeles lagom EDC-storlek. Trevlig liten kniv. Sen har vi här en assisterande fällkniv. Aluminiumsidor. Även här ett djupt bältesklipp. Liner locklåsning. Och en glaskross i änden. Här har vi en riktigt fin kniv i mitt tycke. Kolfiberhandtag. Fantastiskt vackra och väldigt mjuka och lena att ta på. Frame locklåsning, väldigt kraftig sådan. Djupt svart klipp. Både tömstöd och flipper. Riktigt snygging. Sen har vi här kastknivar. Extremt tjocka kastknivar. Tror de är cirka 5 mm här i godset. Det här är ingenting man kastar av i första taget. Väldigt trevliga. Tre stycken och ett kraftigt fodral av kraftig nylon. Sen här har vi en riktig häftig kniv även den. Det börjar bli tjatigt känner jag, men Bad Blood Partisan. Handtagssidor av G10. Röda snygga liners här. Väldigt aggressiv och kraftig jimping här. Visst är den fin? Väldigt vass redan i lådan. Slida av Kydex med ett antal olika hål då, så kan bära den lite hur du vill med ett techlock eller en paracord eller liknande. Från början sitter det på ett sånt här G-klipp liknande det som Spyderco har på vissa av sina fastbladare. Riktigt trevlig kniv att slida. Och till sist har jag sparat min favorit här från Bad Blood. Fire Splitter heter den. Handtagssidor av G10. Stort kraftigt klipp här. Flipper på ryggen. Som ni ser är det en riktigt stor fällkniv det här. Riktigt häftig, bastant fällkniv. Bra kraftig jimping. Brett blad som tusan. Ligger riktigt skönt i handen. Ja, väldigt vass även denna. Direkt ur kartong. Vilken skönhet va? Liner locklåsning. Se vilket tjockt blad. Den är 4 mm ungefär tror jag. Perfekt centrering. Det var allt jag hade att visa just nu. Hoppas det var intressant. Ha det så bra. Hej.